Då ska vi se vart om vi är här nu. Det är lite gråmulet idag, men det blir nog bra. Det ska bli sjukt spännande att se vem vi träffar här bakom nästa krök. Hästresan fortsätter och idag är vi i Husaby där vi ska besöka Åsa Sid. Åsa är VM-aktuell i Working Equitation och jag hoppas att Åsa kommer att kunna ge oss en djup inblick i den här ganska nya men väldigt spännande sporten. Ska vi se om det är någon. Där har vi henne. Hej Åsa! Hej! Hej! Kul att vi får komma hit. Välkomna! Det är lite kallt, jag är lite blå om fingrarna. Ja, det är december. Det ska vara så. Det är tanken att det ska vara så. Vad kul att vi får komma hit och dyka in i din värld idag. Ja, det ska bli jättekul. Jag har lite lussekatter så här några dagar innan julafton. Det blir perfekt. Ska vi gå till mig? Ja, let's go! Vi går, här är vi mitt i stallet. Precis, här går man in till mig. Wow, snacka om att bo mitt i stallet. Det här är ju liksom alla hästpojkars dröm att bo så här. Då kör vi. Gud vad bra. Varmt bra. Ja. Nu sitter vi mitt framför ridhuset. Precis. Så mycket bättre kan det inte bli. Nej. Kolla vad bra, det här blir toppen. Perfekt. Den här serien handlar ju mycket om liksom, passionen för hästar. Och var började din passion någonstans? Jag har testat egentligen alla ridsporter, inklusive voltige, körning, till och med tagit en lektion i västernridning. Så jag har testat det mesta faktiskt. Men det har varit framförallt hoppning, dressyr som har liksom varit basen i mycket av det jag gör. Har du jobbat med hästar eller har du haft det som en hobby genom livet? Alltså alltid en hobby. Så jag tycker att det är skönt att ha ett jobb som är något helt annat. Och ja, sen för du är läkare till vardags? Ja, precis. Jag är läkare och jobbar med huvudvärk. Jag hoppas att jag inte får någon här idag då. Eller det kanske ska det är hoppas. Nu du ska få huvudvärk. Det är nu jag ska få huvudvärk. Nu är jag i trygga händer. Precis. Men sen så har du dykt in i Working Equitation. Ja, precis. Och när hände det? Det började när jag köpte Algarve, den hästen som jag ska visa lite mer här senare. Så sa de att han har testat det här som heter Working Equitation och då visste inte jag alls vad det var. Så jag kollade upp det lite, åkte på en klinik och sen var jag helt fast. Och vad är då, för ju villigt erkänna att jag har ganska lite kunskap om Working Equitation. Alltså det är dressyr egentligen. Vi har samma utbildningstrappa och så vidare som dressyren. Men till skillnad från dressyren så gör vi har 3 moment, varav ett är vanlig dressyr. Men sen gör vi också det här som heter teknikmoment som jag kommer att visa sen. Där vi gör dressyrövningarna runt hinder så man visar varför gör man det här. Varför gör man ett galoppombyte? Varför gör man en piruett? Så att säga. Vi visar hur man använder det i europeiskt boskapsarbete. Så det är det vi kommer visa här ute på banan. Jag gör ju det för att imponera på mina följare på Instagram. Precis. Det är också en god anledning. Men du, och hur ser sporten ut idag i Sverige till exempel? Det är en väldigt snabbt växande sport. Som det ser ut just nu så kommer vi landa på 1000 starter ungefär i Sverige i år. Så att vi är fortfarande betydligt mindre än hoppning och dressyren, men vi har gått om fälttävlan. Och vi är den enda sporten inom Ridsportförbundet just nu som faktiskt växer, så att vi får fler startande varje år. För det här är en sån sport, har du testat det så kommer du vara fast sen. Så jag kommer inte när jag har varit här inne sen så kommer jag vara så kvar. Du kommer börja titta på Lusitanos eller omskola dina dressyrhästar. Ja, spännande. Jag har ju lätt för att bli fångad i nya saker så det låter som en stor risk. Men hur skulle du säga att den typiska Working Equitation-ryttaren ser ut? Alltså typiska Working Equitation-ryttaren, det är någon som är lite nyfiken. Man har ofta dressyr som grund i sin ridning. Men som kanske tycker att dressyren är lite tråkig. Man vill ha lite mer fart och fläkt. Man tycker om den här spänningen. Men du, nu är det ju vi bara några dagar innan jul. Så det är ju ganska bistert ute. Hur tränar ni den här tiden på året? Jag ser ju då Lyx med ridhus här precis bakom oss. Men har ni en säsong som täcker hela året? Nej, det har vi tyvärr inte än. Det blir fler och fler tävlingar. Förut har det varit så att vi kanske har startat i maj. Nu hoppas jag att säsongen kommer starta kanske redan i mars nästa år. Så att vi får en längre och längre säsong. Men vi har ju mellan oktober och mars så brukar det vara helt dött på tävlingar. Så att någonstans i oktober då brukar jag ha jag kallar det för viloperiod, fast jag vilar inte, men jag rider nästan bara ut då. Och nu den här tiden så börjar jag komma igång och liksom jobba mera intensivt mot nästa säsong. Så att nu lägger jag in mer dressyrpass, tränar lite sån här teknik.
Och jag åker även och hoppar regelbundet för jag tycker att det är bra att ha en allsidig träning på hästen. Och vad är det vi ska prova på här idag sen när vi ger oss ner i ridhuset? Det är teknikbanan kommer vi visa. Så att du kommer att få se, men det är dressyr runt hinder helt enkelt. Spännande. Kommer jag kunna prova på också? Du kommer få prova på Algarve med VM-häst. Men wow, det är ett ansvar det. Men då ska jag bara byta brallor och så ger vi oss ner då. Ja. Okej, jag har fått på mig ridbrallorna. Jag är nu i din värld. Så lär mig allt du kan också. Ja. Du ska få lära dig den absolut roligaste hästsporten just nu. Working equitation. Det är dressyr som ju du redan är bra på. Men du gör det runt hinder. Så att man visar varför man gör dressyrövningarna. Och det är det som jag tycker gör det här så kul. För hästen förstår väldigt bra. Det är 3 moment som vi rider. Precis som i fälttävlan. Ett dressyrmoment och så teknikmomentet som vi kommer träna här idag. Och sen så har vi ett speedmoment där man gör en sån här bana fast så fort som möjligt. Så det är som våran omhoppning. Det är jätteroligt. Wow! Ett av de lättare hindren i lättklass har vi precis här rakt bakom mig. Det är de här 5 stolparna. Det heter enkelslalom och där rider du helt enkelt slalom. I svår klass som jag rider, då ska jag rida det på en hand och göra galoppombyten i vart fjärde samtidigt som jag svänger runt stolparna. Så då blir det lite mer komplext. Men det här brukar vara det första hinder jag introducerar för en ny ryttare. Men i trav då förstås. Ja, men då kör vi då. Ja. Och vilken häst sitter du på här idag? Det här är Algarve, kallad Allan. Han är Lusitano, 17 år. Och Algarve har tävlat svår klass i working equitation i 10 år kanske. Nu missade jag ett byte där. Ja, det skulle precis fråga, hur går det till sen? Hur får du poäng på detta? Är det liksom... är det domare? Det är dressyr, så att jag får ju poäng på en skala från 0 om jag inte gör det upp till 10 om jag gör det perfekt. Så det är samma bedömning som i dressyr. Och i och med att jag missat byte så är jag automatiskt underkänd. Och underkänd? Ja. Det var ju hårt, eller? Sådär ja. Så. Och det är ganska tajt för de står på 6 meter de här stolparna. Så det är 4 samlade galoppsprång. Vilket jag tycker är svårt för du kan inte rida fram in i bytet. Alltså 6 meter emellan? Ja. Och så 4 galoppsprång? Fast du rider ju då på en båge runt förstås. Okej. För skulle jag få plats med Lukas som har 4 meters galopp så skulle jag ju få göra... Alltså det hade varit jättestora bågar för att få plats med det där emellan. Det som är roligt med den här sporten är ju att dressyrmomentet är en fördel, precis som i vanlig dressyr, att ha en stor häst, mycket gångarter. Det här momentet, då har man en fördel av en häst som är lite mindre gångarter så de får plats lättare, så man har lättare att samla sig. Alltså vi skulle kunna visa ett stillastående hinder, vi kan visa ett väldigt lätt stillastående hinder. Och då kan vi visa det här vita tunnan som står här bakom. Nu ska jag komma in här i galopp och så ska jag göra halt bredvid tunnan. Ska du dricka en julmust sen? Ja, jag ska i varje fall höja den här julmusten. Så nu måste han stå still. Om han lyfter en hov här, då är jag underkänd. Och i och med att jag vet att han står still, för vi har tränat väldigt hårt på det här, så tar jag gärna lite tid på mig när jag gör det här momentet för att visa domaren. Titta vad bra min häst är. Skryta och sen lite. Går jag iväg. Och det hela ska se lugnt, harmoniskt ut. Det är liksom, om man jämför med vanliga dressyren så är det ju väldigt likt, men lite mera fokus på att det ser ut som att han är avspänd och trygg i situationen. Nu missförstår vi varandra helt. Och samma sak in igen. Och han Är det alltid julmust? Jag har lite grann av en temabana idag, kommer du kanske jag fattar ana det. här. Vi har ridit när det står ett glas bubbel också. Ja. Och jag har ridit när det ligger ett knippe morötter här. Ja, den är svår. Och den är svår, för tar han morötterna då är det ju förstås en olydnad. Men har de det på tävling? De kan ha det på tävling, ja. Oj, du vet inte vad som kommer att stå där? Nej. Oj. Så att, banorna, det är samma typer av hinder hela tiden, men de kan ju vara väldigt olika utspökade så att säga. Aha. Men det är så här jag tränar hästarna. Jag tränar väldigt mycket med att stå still. Han måste liksom hitta lugn, trygghet i övningen. Så att när han är lugn och avspänd som han är nu, då får han gå härifrån. Inte tidigare. Nej. Och i och med att jag gör så med alla hästar, från det att de är unga, så lär de sig. Vad går vi vidare sen då? Då tycker jag vi tar det här som står i mitten här.
som heter klockan. Och det här är ett hinder som, här är det trångt. Det här tycker jag är ett ganska svårt hinder, för nu ska jag galoppera in här och göra halt inne vid klockan. Nej men det går inte. Det kan vara svårt, för hästen vet ju att det tar stopp där inne. Och det är trångt. Oj. Så att man ser det, han tappar bjudning för han vet att klockan är här, så han vet att han måste stanna. Här ska han stå still igen medan jag ringer i klockan. Och nu ska jag backa ut härifrån. Helst utan att riva någonting. Så att det här är någonting som man får träna lite på med sin häst. Och man börjar med att träna bara rakt bakåt. Det här att man gör i vinkel, det kommer först i medelsvår klass. Väldigt ja, men jag tycker vi ska hinna med grinden där nere också. Det känns ju också något som alla kan ta med sig hem som rider. Precis. Att kunna öppna och stänga grindar är ju kanon. Precis. Så grinden här, det är helt enkelt 2 stolpar med ett snöre emellan. Så jag kommer in i galopp, vänder upp, ställer mig parallellt här med grinden. Återigen måste han stå still och vänta på att jag ber honom om någonting. Så tar jag grinden, vänder igenom. Och här ser man ju, det här kan ju han kan sitt jobb här. Så allt jag behöver göra är att säga att nu kör vi. Så går han. Sen ska vi ha halt här igen. Ska han helst inte nosa på repet. Allan. Kom igen nu. Så ska han stå still här efter igen. En viktig sak när man tränar på den här, det är att komma ihåg att i början så tror hästarna att det här är ett elrep. Så man får inte bli arg på sin häst för att de inte går fram. Vi ägnar hela hästens liv åt att lära dem att ett rep mellan 2 stolpar, det gör ont. Så jag brukar alltid säga till mina elever att var nöjda i början om ni kan gå i närheten av repet. Och sen får ni liksom gradvis vänja hästen och man kan börja klappa dem och så här. Så att de förstår att okej, men repet är inte farligt. Nej, det är klart. Och jag vet inte om du har tänkt på det nu här idag, men på alla såna här hinder där jag använder handen så har jag använt höger hand. Jag håller alltid tyglarna i vänster hand. Ja. Och så är det i work equitation. Du får välja höger eller vänster hand att jobba med, men du måste använda samma på alla hinder. Så du får inte hålla lansen i en hand och sen välja att öppna grinden med en annan till exempel. Men kan du välja, alltså på lägre nivå får du rida med 2 händer, eller? Ja. Och kan du då välja att göra Nej. När du vill ha 2 och när du vill köra 1? När du rider lättklass eller medelsvår klass, då rider du på 2 händer och då gör du det hela tiden. Men när du kommer in i ett hinder där du måste göra någonting, just det. till exempel hålla i lansen eller öppna en grind, då måste du alltid göra det med samma hand. Okay. Är det säkert att jag kan prova det här? Du kan få prova honom. Han är jättesnäll och han kommer guida dig bra genom det här. Ja, nu har jag tittat in mig och han känns som en bra... Jag känner mig trygg kring Allan. Ja. Vad tycker du ska börja med för hinder nu då? Ja, det är bra. Ska vi börja med ett hinder där du får stå still, tänker jag? Det är lagom. Precis, så avancerar vi till byteshindren på slutet. Ska vi börja med bordet med julmusten på? Julmusten. Jag älskar julmust. Jag vill ju smacka lite, men det får man inte, va? Det är precis som vanliga dressyren att det ska ju vara omärkbara hjälper helst. Det ska ju se ut som att han gör det här själv. Så precis, det är jättebra, så det ser lugnt och tryggt ut. Jag känner mig lugn och trygg. Framförallt känns alla väldigt lugn och trygg. Och sen ska jag ta ner den här då. Precis, och nu ska den upp över huvudet. Precis. Blir ju sugen alltså. Och sen ner igen. Men det gick ju bra. Ja, det var jättebra. Jaha, vad går vi vidare med nu då? Ska vi köra grinden nu då, när vi är här nere? Kommer jag i vilken fart har jag in i Då den? kommer du i galopp och så kommer du höger varv in här. Siktar mitt på grinden och så vänder du upp hitåt och gör halt när du är vid handtaget här. Oj, ja, den är med. Dun, dun, dun. Känns det lite som att han ska... Oj, nu gör han det själv här du. Får han göra så här? Det ska ju vara ett samarbete mellan dig och hästen. Det är det absolut inte. Det här är Allans värld och jag lever i den. Och sen så bara plocka upp den så. Precis, nu plockar du upp den och inte stoppa några fingrar igenom så du kan fastna, utan du tar runt handtaget. Precis. Och nu sådär. då? Och nu måste du ju rygga ett par steg så att du kan komma igenom grinden. Så du börjar med ett par steg bakåt och så känner du här, han vänder in direkt. Och så vänder du runt så du får rumpan mot mig. Måste lite mer fram. Där, precis. Nu faller ju poängen här och så jag känner att de rasar ju. Oj, nej men nu rev jag också. Vad hade jag fått för poäng på det här?
Alltså det där tycker jag ändå är helt okej när det blir så där att han råkade slå i stödet. När jag själv dömer, jag är domare också, jag brukar inte dra av några stora poäng på det. För att det är ju hindret som är så att säga feldesignat. Om jag gör lite så är det ju tillbaka som det ska vara. Eller hur? Precis. Så att, och det här symboliserar... Men det är lite läskigt när man styr upp här och jag som rider hoppning också. För det känns ju som att jag är van att han ska liksom hoppa grinden. Ja, nej det är inget problem med honom. Då är det, om jag hade hoppat grinden och landat här, då har jag ju liksom, hade jag kunnat få en 10 då? Jag hade nog snarare trott att du blir diskad. Ska vi gå på tjuren som du var sugen på? Ja, tjuren! Som vi har väntat, eller hur Allan? Allan bara ja. Den där gamla tjuren. Okej, då kör vi lansen här då, Åsa. Ja, nu sträcker du ut högerhanden, tummen uppåt. Sträcker det efter lansen och tar den medan du skrittar förbi här. Så det kändes coolt. Det där var riktigt snyggt. Alltså den lilla kastet där och så rakt in här då. Precis. Och här vill du vara tydlig med domaren att du siktar verkligen. Och nu måste du, när du tar upp den, ta ut ett finger så att du får kontroll över ringen så den inte glider ner över armen. Då hade du inte gett några bra poäng på mig. Framförallt så blir det lite jobbigt när du ska ställa ner den sen om den sitter runt armen. Precis sådär. Och det gör du i skritt. Ja, okej. Allan bara, paus! Allan är otrolig tycker jag. Okej, det här, och sen ska detta vara galopp då? Nu tycker jag du ska ta det galopp. Sätt på musiken! Jag vill ha bröderna Cartwright. Okej Allan, är du med på detta? Jättesnyggt! Tada! Ja, då är du färdigutbildad då. Alltså jag kände, det var jättekul. Och så ska den ner i galopp sen. Ja, nu ska du lämna den i galopp också. I galopp! Kom igen Allan. Haha! Så, svårare så Bästa där Allan. Det känns ju lite fusk Åsa att göra det här med honom. Det är han som gör allting. Alltså, han kan ju de här hindren, men det är fortfarande så att det är du som tog lansen och du har väldigt snyggt naturligt att du kastar upp den, får den i rätt läge och fäller. För det är där många sitter och krånglar med den där och små hoppar Dutta, med liksom. den. Ja precis, det är liksom upp med den ordentligt en gång så du får den i bra läge, ner och sikta. För nu kunde du börja sikta i jättebra tid innan. Ja, det gick bra. Och det är precis så som man ska men göra. Du kan ju tänka dig att jag gör detta liksom på Ville som är mötesskygg. Som är mötesskygg för tjuren. Som börjar dra och att han går åt ett håll och den går åt andra hållet. Ja. Det hade ju aldrig gått. Men alltså det är ju inte så att han var så här första dagen. Nej. Utan det här är något som man får träna på. Det är 17 år senare. Precis. Så det här är något man jobbar med länge. Att få dem och vilja gå rakt och att de inte ska vara rädda. Och framförallt lansen. Att de inte ska vara rädda för den. Ja. Men det här kändes ju väldigt bra. Alltså jag kände att jag fick liksom lansen och jag hittade ringen. Jag kände musiken. Jag kände att jag var liksom på den portugisiska steppen. Och nu förstår du hur kul det här är. Man ser på ditt ansikte hur kul du tyckte det här var. Det går från öra till öra. Det här var så jättekul Åsa att få uppleva VM med dig och inte minst med Allan, min klippa. Jag hade inte haft ett lika stort leende på läpparna om jag hade varit här med Ville eller Lukas kan jag säga. Det hade nog varit mycket svårare. Så tusen tack för att vi fick komma hit idag. Och om man vill veta mer om VM, var söker man sig då? Alltså, antingen så kan man gå in på förbundets hemsida och hitta våra tränare som vi har i Sverige. Sen finns det ju många som jag som inte är en licensierad tränare men som håller träningar här hemma och visar för att jag har lång erfarenhet av sporten. Så jag tycker det bästa sättet det är att man letar upp någon som håller träningar och se till att man hittar någon som faktiskt kanske har resultat själv eller som har elever med resultat så att man ser, för det är en ny sport och då finns det alltid lite oseriösa aktörer också. Så leta rätt på någon som har erfarenhet av sporten. Och sen är det bara att köra igång och testa. Alla som testar fastnar. Fullt ös framåt. Precis. Så kanske jag kommer nästa vecka med Ville eller Lukas. Men då så. kommer vi behöva göra större svängar här för att jag ska få plats. Tack så jättemycket. Varsågod.